Oh nein. Hey, Bürger. Oh, hallå. Hey, Bürger. Är du okej? Du ser lite hängig ut. Nej, jag har tagit en Panodil för det. Jag vaknade så här på morgonen och så, men det, du vet, ja. Ja, tredje. Har du druckit vatten då, eller vill du ha någonting att dricka? Nej, jo, jag tog... Är det någonting? Det var bra. Va? Men mjölken kan du ta faktiskt, för det är bra. Ja, men jag tror den andra... men det står ju mjölk på båda här, så jag vet inte... Ja, nu blev det den. Ja, det... Ja, du tog chock. Ja. Jaha, du vill ha den andra mjölken? Ja, exakt. Aj då, att det blev den här. Ja, det är okej, det är, jag ska ändå inte äta. Ja, nej, hade jag vetat så, du sa ju att mjölken kan du behålla. För att den ena kommer ju, alltså mjölkchoklad kommer ju ordet mjölk först i ordet. Ja, det trodde jag menade mjölkchoklad. Ja, och i mellanmjölk så kommer ju ordet mjölk i andra stav, tredje stavelsen. Så att jag hann ju inte jag gick ju bara på det du sa, mjölk. Ja, jag ber om ursäkt, det var jag som var otydlig, jag borde ha sagt chokladen om mjölk. Ja, det är rätt. Ja. Jag tar okej, det är jättebra. Men kom med oss så ska vi gå in på C-delningen. Du kan gå med Helene. Yes. Så kommer jag alldeles strax. Ja. Jag går med henne nu. Ja, just Kendra? Fan vad det kan gå ibland. Mm, vad har hänt? Nej, inte ett skit. Ja. Jag har precis börjat jobba, eller? Men, ja, man kan kalla det jobb. Jag åkt bil. Okej. Ja, just det. Varför ska vi gå hela vägen ner hit bort? Vi tänkte att vi sätter oss här nere så blir vi osörda. Ja, vad bra. Var är Tove då? Hon är den största jävla boven. Nu är ni oss. Ja. Innan vi går in i Bjuka. Ja. Så inga personliga påhopp nu. Vi ska prata med lugn ton. Jaha. Okej. Okay. Om vad då? Men vad är det här? Kom nu. Sådär då. Vad fan gör du här? Ja, Bjuka, det är vi som ska ha den här terapin. Ja, just det, men... Vad ska jag tillföra i det här? Ja, Bjuka, det är ju visst mellan dig och mig som... Kenneth anser att vi ska ha en terapi. Nu får han ju väl ändå ge sig. Han har sagt det flertal gånger och du sa ju själv att jag försöker smita undan. Nu står jag här. Ja, men du skulle ju gå själv, inte med... Alltså... Nej, han sa du och jag tillsammans. Jaha. Hej. Ja, ni kan få sätta ner på en varsin stol. Ja, just det. Ja. Sådär då. Som jag sa till Bjuka innan vi kom in här, Tove, så vill jag att först och främst så pratar vi med normal ton. Man kan ju absolut råka höja rösten ibland, vilket är okej. Vi kommer inte tolerera några personliga påhopp, utan vi pratar just nu om er relation och om er kommunikation när det väl kommer till ert arbete. När jag pratar så pratar jag och då vill jag att ni ska vara tysta. Detsamma med Lea. Prata Tove, Bjuka, ska du vara tyst. Pratar Bjuka, Tove, då ska du också vara tyst. Några frågor? Nej. Ja, alltså det... Alltså, om det finns någon omständighet som inte faller in under det du sa nu då, hur vill du ha det då? Fråga på. Ja, det där var ju en fråga. Mm. Ja, men alltså är det så att du blir osäker på någonting så får du helt enkelt fråga. Jaha. Ja. Ja. Som Tove sa här nu då, så är det då alltså er kollega Kenneth som har uppmuntrat till att ni ska... Oj, gott ett år. Uppmuntrat det här... Stämmer det? Vad sa du nu? Jag hörde inte. Det var någon, det lät som att du fick lock för öronen där. Ja, era kollegor, är det de som har... Nu har det samma... Är det bara jag som...
Jag kan stänga fönstret, det är lite öppet. Man hör allting möjligt. Ja, precis. Vad förstår du som seriösa kollegor som... Va? Är det fler? Eller är det kollegor kanske jag ska säga. Som tycker att det kan störa sig på jobbet. Utav, alltså eran... men eran... era konflikter liksom. Ja. Håller ni med om det? Ja. Ska vi se. Mm. Du då, Bjuke? Tycker du att eran konflikt eller problem med varandra går ut över ditt arbete? Nej, eller andras? Det tycker jag inte alls faktiskt. Det finns ingenting som tyder på det. Ingenting alls? Nej. Okej. Tove, håller du med om det han säger? Och om inte, hur visar det sig? Jag håller inte med vad han säger. Mm. Skulle du kunna ge något exempel på hur det går ut över arbetet? Jag älskar det här. Ja, exempelvis att Bjucke alltid går in på kontoret när han ser att vi står där när vi har HR-samtal. Okej. Okay. Vilket påverkar mitt arbete, så jag inte kan slutföra det på ett snabbt och smidigt sätt som jag tänkt för början, utan det drar ut på tiden. Mm. Och vad säger du då till Bjucke när han kommer in? Han säger dra åt helvete. Nej, Bjucke, nu pratar jag med Tove. Jag ser att Bjucke gå ut. Ja, det var väl ändå fint. Alltså, det, så och synt... vad säger han då, Tove? Nej, det beror ju på vem personen är. Är det Kenneth vi står och pratar med, då... drar han då chefkortet, han har rätten att vara där. Men om det är någon annan så står han ofta så lyssnar och sen så lägger han sig i. Och avbryter när jag pratar. Yes. Bjucke, har du någonting att säga om det tog upp sig så? Nej, det där är ju en ensidig bild av hela alltihopa. Så. Och vad är din bild på situationen? Nej, men jag är en fluga på väggen. Jag är ansvarig för kvaliteten i alla led. Och jag är också Toves chef. Och det innebär ju då att man kan bli föremål för eventuell granskning. Ja. Men nu sa ju Tove då att det är HR. Ja, jo. Samtal hon har haft. Och då är ju hon och personen i fråga som samtalar. Skulle du behöva kopplas in så tar ju hon kontakt med dig, eller hur? Ja, men jag måste ju såklart också få studera hur individerna jobbar på... Alltså, det, för mig, det här är ett icke-problem. Ja, det finns inget problem här. Tove, har det här hänt mer än en gång? Ja. Mer än 5 gånger? Ja. Mer än 10? Det har det. Nej, inte 10 ska jag inte säga. Så här man ligger det till. Alltså jag förklarar för er nu så ni får den rätta... Du pratar ju med mig, Bjucke. Ja, men så att bara så de får den rätta sanningen och bilden av det här. Ja. Jag är ju då Toves chef. Ja. Och då måste jag då få ta del av hennes arbete, helt enkelt. Och det är ju så, det... Där kan ju polisen alltså en sak att Tove under lång tid här har ju underpresterat inom sitt område. Men det vill hon ju inte att prata om. Så. Och därför måste jag kanske ta tag i och se hur saker och ting går till. Ja. Vad tycker du om det Bjucke precis sa till det? Att han inte nämnt ett ljud om det där? Nej, men jag får ju aldrig chansen. Du slänger ut mig direkt, Tove. Det är ju ditt fel. Om jag står och pratar med en av personalen... Så jävla äcklig, kan inte du komma och säga åt mig att jag gör fel mitt framför. Utan vi ska ta en diskussion om det där och då. Men varenda gång när jag har ett samtal med en person... Då kommer du och lägger dig i själva samtalet. Och avbryter när vi pratar. Och sen är det också upp till den individen och personalen... Om de vill ha med dig. Om de vill ha en person till. När det gäller HR-möten med sig. Det är inte alls upp till dem. Det är visst. Om de säger att de har tillit till mig. Och vill bara samtala med mig om det här. Då får de göra det. Sen som säger de att nej, jag vill ha Bjucke med. Då kommer vi kalla in dig också. Där. Ja. Alla gånger förutom när personen heter Kenneth. Då har man rätt till det. Men annars nej, det är... så.
Aldrig, det där fan. Nu sitter du. Du ska ju inte ljuga för de här fina människorna. Vi betalar så mycket jag pengar. Jag ljuger inte. Det gör du ju visst. Nej. Nu, stopp. Vi ska inte sitta här och anklaga varandra för det ena eller det andra. Utan ni håller i god ton och ni höjer inte rösten mot varandra. Nej, just det. Men när det gäller Kenneth, då är det alltid, och det gäller också dig när vi tar in dig på samtalen och får klagomål. Då lyfter ni telefonen, skickar ett sms eller ringer och säger kodröd eller liknande, så kommer en andra personen springandes. Har du något belägg för det du sitter och säger? Ja, Kane har varit med. Har du några sms? Några samtal? Någonting? Det finns ingenting sånt. Jo, det finns ett samtal med dig senaste. När vi stod och pratade med dig. Då lyfter du upp telefonen och säger kodröd och Kenneth kommer in. Så det var nog första gången Kenneth säger ifrån. Nu får du ge dig, Bjuka. Och det var angående fikat här. Och Helen var här med där inne då. Mm. Jag har inget minne av den händelsen. Som sagt, Bjuka, du vet mycket väl om när det kommer till HR. Hur det går till. Och som Tove precis sa, behöver hon dig? Eller behöver personen hon pratar med dig i konversationen? Så blir du inkallad. Ja, men alltså, du måste ju också förstå mitt ansvar, mitt jobb. När någon hör av sig i Thornberg frågar hur ser HR-bemanningen ut i din region? Det ser ut att vara ganska undermannat. Då måste jag gå in och titta, va? Då får du se till Tove i förväg. Det har jag ingen skyldighet att göra. Men då tänker jag så här. Om hon ber dig gå ut. Vad hade du kunnat svara då? Ja, ni kan väl byta rum om det inte passar att jag är här. Men det var ju de som stod där först. Ja, men det är väl för fan mitt kontor de tar varenda jävla gång. Du säger själv att kontor på våning 3 också. Så alla kontor är dina kontor. Nej. Nej, för fan, det är inte alla. Men jag tar ju det jag behöver nu. Nej, det finns ingen substans i det där. Alltså, det enda är bara så att Tove kan inte finna sig i att jag kommer att försöka hjälpa henne och förbättra arbetet. Mm. Vad tycker du om det han sa, Tove? Att det inte stämmer. Okej. Okay. Exempelvis ärendet med Kenneth. Bjuka är fullt medveten om att han har är väldigt glad i alkohol och liknande. Ja. Men det är ju alltid så att när vi ska samtala om Kenneths dessa vanor så kommer Bjuka och lägger sig emellan och typ nekar åt honom istället för att vi ska få kolla upp honom ordentligt så att se om det stämmer eller inte. Jag skulle vilja säga att deras relation... Nu lägger du ord i munnen på henne där. Som att du redan har bestämt dig, Helena. Jag har inte du ska inte avbryta. Nej, men det är jävligt jag hör ju vad det är för jävla manipulativt skit hon håller på med. Jukka, vad var det vi sa? Inte avbryta. Ja, men säg då något vettigt för helvete. Ja, nu tycker jag att du lugnar ner dig faktiskt. Jag sitter nu här. Groovy Jacks, tack som fan för din tid sub och välkommen. Mika, vad har Tove för ansvarsområden i kåren? Ja, hon är min förlängda arm för att sköta HR. Mm. Ja. Okej. Okay. Hon delar personalansvar med mig. Mm. Ja. Och vad tycker du att kommunikationen mellan er två är? Ja, den är ju bra. Man. Det är några punkter det inte har funkat så bra på. Mm. Skulle du kunna prata lite mer om de punkterna? Ja. Ja, nej, jag tycker inte att hon svarar tillräckligt snabbt. Och vi har fortfarande för dålig bemanning ibland. Men i kommunikationen så hon svarar långsamt, nonchalant i sin ton och hon allmän slarvig. Okej. Brukar inte ge mer universaler, använder konjunktioner felaktigt och sådär.
Ja. Du då, Tove? Ja, det där kan förstöra hela min dag. Mm. Ja. Du då, Tove? Har du någonting som du tycker? Vad jag tycker? Det är han precis sa var några punkter som han inte tycker fungerar mellan er då. Då tänkte jag, vad har Bjucka för form av ansvarsområden och hur tycker du att det fungerar? Han säger att han delar personalansvar för mig, men vilket som inte jag märker av. Okej. Okay. Då exempelvis om han märker någonting med personer har jag aldrig fått till med att han har samtalat med detta personer. Tjande. Om det är så att de har problem eller liknande. Om det är så att jag inte är i tjänst. Okej. Okay. Han meddelar inte mig när han flyttar upp folk. Eller kommer inte då istället för att ge mig varför personen ska flyttas upp så är det precis en där uppe. När vi kanske har annat på bordet på den individen. Mm. Har du något förslag på vad Bjucka kan göra för att bättra sig? Nej men vad fan. Du frågar ju inte henne om mina problem. Varför är det bara jag som ska bättra mig för? Nej men jag är inte klar Bjucka. Nej men vad fan. Alltså, det här är ju helt... Avbryta sa vi inte. Ja, men... Det här är en sak. Mm. Vad kan jag förbättra sig på? Sluta avbryta. Kan vi börja med? Mm. Bjucka, finns det någonting som Tove kan förbättra? Jag är ju för fan precis suttit och sagt hela min jävla punktlista här. Ja, men säg en sak som hon kan förbättra. Hon kan svara snabbare på sms. SMS? Ah. Och mejl och sådär. Och sen så är hon ju förskräcklig, men nonchalant i sin kommunikation. Hon skäller på mig helt i onödan. Det är jätteotrevligt. Vad skäller? Vad menar du då? Ja, men hon står och skäller och så här, och gormar och skriker på mig. Skulle du vilja säga att det stämmer, Tova? Nej, det ska jag inte säga. Och det är en jävla lur. Du skrek på mig senast häromdagen igår här på sjukhuset. Ja, det är för du la det i. Jag och Kenneth hade en diskussion och samtal om saker och ting. Men då la du i varenda gång. Precis som du gör nu så lägger du i när jag pratar. Och jag får ju aldrig avsluta mina meningar. Nej. Men problemet är det där. Jag känner att inte Bjucka har respekt för mig. Att tala över en person visar att man vill vara dominant och vill trycka ner en annan. Nej, men att skälla på någon då? Jag höjer aldrig rösten åt en individ om inte jag anser att inte personen lyssnar eller är värde. Brukar du höja rösten, Bjucka? Nästan aldrig. Hur tycker du att du tilltalar Tove? Fantastiskt bra. Med respekt. Och låter henne prata till punkt. Fast hon sitter här också och säger att du inte gör det. Att hon inte får tala till punkt. Men det är klart hon får det. Men ibland tror jag att hon är klar. Mm-hmm. Ja. För hon lämnar ganska långa tomrum i sina meningar. Där hon kanske behöver tänka det så. Ja, det stämmer. Vissa personer behöver lite mer betänketid och liksom tänka sekunder när man liksom lägger fram nästa mening. Ja. Och andra behöver inte det. Nej. Mm. Därför kan det vara bra att ge någon extra sekund och se om personen är klar med det man sa och kunde fråga. Ja. Mm. Men jag upplever ändå att de andra problemen, alltså det är att man blir utskälld för ingenting, va? Och jag blir anklagad för att komma och lägga mig i. Okej, vad känner du brister? Vad är det för kommunikation mellan er två som brister då? Nej, men hon är allmänt nonchalant i sin kommunikation. Ja, och skäller och gormar.
Nej, men hon, jag såg något jävla mejl hon skrev. Då glömde hon en punkt. Ja. En punkt? Ja. Och det gjorde dig upprörd, eller? Ja, för att hela meningen därefter blev ju fel. Ja. Okej. Okay. Ja. Men då handlade det bara om misskommunikation. Har du meddelat Tove till henne att du kände att den här punkten var det som behövdes liksom för att det skulle bli rätt i mejlet? Ja, alltså nej, jag sitter ju inte och hakar upp mig på små saker. Nej, men informerar du henne om saker du kanske stör dig på? Nej, jag tror inte det gör hennes liv mycket bättre. Men hur ska hon då kunna bättra sig om inte du liksom kommunicerar med henne? Ja, men det gör jag ju. När vi har någonting att kommunicera om. Ja. Mm. Men då blir man ju anklagad och avbryt. Då är man en jävla... Då är man inte värd någonting. Har Tove sagt det, Bucke? Nej, jag har inte sagt att jag har sagt det. Jag bara berättar hur jag känner i hela situationen om jag nu får göra det. Absolut. Ja, såklart. Ja. Jag frågade bara om hon hade sagt det ordagrant. Ja, då får du väl fan fråga henne. Vi alla här vet ju att kommunikation är A och O. Är det så att man störs på någonting som en person gör, då ska man ju ta det med personen i fråga. Speciellt nu när ni jobbar så nära varandra. Ja, men alltså, det kommunikation är väl lite mer än två jävla vokaler. Det är väl för fan hela jävla alfabetet om något, eller? Nej, men. För om det bara är A och O, då... Jag menar, då har vi ingen, då kan vi ju inte... Då har vi ingenting att säga förutom A och O. Nej, det är talesätt. Ja, det är talesätt. Yes, men vad betyder det talesättet då? Att kommunikation liksom är nyckeln oftast. Till vad då? Till en bra relation. Jaha. Men det enda jag och Tove har gjort är att kommunicera. Tove direkt upp handen. Ja, och sen är ju det att när man kommer med någon slags kritik eller att man har fått klagomål gentemot Jocke eller någonting, då går han i försvarsläge och skyddar sig själv och så drar man på sig offerkoftan och han har inte gjort något fel. För det är ungefär som att han är störst, bäst och vackrast och ingen är bättre än någon annan. Ja. Det som folk säger stämmer inte. Vad tycker du om det hon sa, Bjuka? Alltså det där är ju... Jag känner mig påhoppen. På vilket sätt? Men alltså det där det är ju bara rent... Det är ett angrepp. Det är inte ett angrepp. Här Tove sitter och uttrycker sig vad hon liksom... Känner att det brister med kommunikationen mellan er? Ja, men jag gjorde ju samma sak. Ja. Ja, det var inte värt någonting. Vem har sagt det? Nej, men det är den responsen som ges här i det här rummet. Jag får stå till svar för allt och Tove behöver inte stå till svar för någonting. Som den där jävla punkten till exempel. Ni har inte frågat henne om det var avsiktligt eller något. Jag känner det. Det är som att det är jag som är problemet i det här, va? Nej, verkligen inte. Hade det bara varit du så hade inte Tove suttit här också, eller hur? Mm. Utan det här är ett problem som har uppstått mellan er och det vi hör och det ni berättar är ju att er kommunikation håller inte riktigt. Och man hör liksom hur ni har kanske lite saker att reda ut som ni inte har pratat om. Mm. Och för att ni ska fortsätta kunna ha liksom en bra kommunikation både på jobbet och kanske om ni träffar på varandra på stan liksom, så vill ni väl fortfarande kunna samtala med varandra? Ja, det behövs väl. Det räcker väl på jobbet, va? Ja, men då är det ännu viktigare att ni får det så till att funka på jobbet, för att blir inte era kollegor drabbade? Ni sa någonting om Kenneth. Ja, Kenneth, det är synd om Kenneth med tanke på den agenda som Tove motarbetar honom med allt han gör. Kan du utveckla? Nej, men skickar honom på massa dumma att han ska göra massa tester och kolla sånt där.
Ni är fullkomliga, alltså. Och skäller på honom när han också är inne och vistas i lokaler. Ja. Vad tycker du om det, Ansa Tove? Ja, alltså den uppfattningen jag får är att inte Bjucka har ögonen för personalens mående. Utveckla. Ja, Timus, då, till exempel Kenneth i det här fallet, det är hans tidigare problem som han säger själv har försvunnit i detta nu. Ja. Motarbetar då Bjucka och hjälper oss inte att få det här svart på vitt. Att vi ska uppsöka exempelvis sjukvård för att se om detta problem inte kvarstår. Till exempelvis när en individ förvarade saker på station som inte egentligen har någonting med station att göra. Det var okej enligt Bjucka att kunna förvara dessa föremål överallt på station. Som typ hela kåren har tillgång till. Uh-huh. Och eventuellt om vi kanske har... Man vet ju aldrig om det är någon annan som lyckas ta sig in på ett skyddsobjekt som kanske får tag på det. Det ser inte bra ut och det är inte professionellt. Och det motarbetar då Bjucka att inte hjälpa mig att få personen att förvara detta på en annan plats. Mm. Ja, engångsförseelser. Det hände ungefär hela tiden under flera månader. Har du försökt prata med Bjucka om det? Nej. Jo, han har varit med där inne. Men då försvarar han bara personen och den personen försvarar Bjucka som att han också hade viss skafferin ungefär på alla våningar i station. Mm. No. Stämmer det, Bjucka? Alltså nu, det där är en angelägenhet för vår arbetsplats. Det vi ska diskutera här är ju kommunikationen. Ja, och det är ju en sak i kommunikationen. Att du inte tar mig på allvar när jag visar min oro gentemot personalen. Ja, men det finns två typer av människor. Den ena som är orolig och skickar folk på diverse blodprover. Och så finns det en människa som har tillit. Jag har full tillit för Ken. Om Kenny kommer till mig och säger att jag är helt jävla ren, då litar jag på honom. Det är väl fan så mycket bättre än att skicka en mot sin vilja på någon jävla prov. Hur är din relation till Kenneth, Bjucka? Ja, vardaglig bra kollega. Okay. Umgås ni på fritiden? Nej. Skulle du säga att du och Kenneth har en professionell relation? Alltså, behöver jag svara på den frågan? Mm. Vad menar du med professionell relation? Som Tove sa... Och jag vill bara förtydliga, det där var det Tove sa. Så tar du oftast och försvarar Kenneth. Kan det ha att göra med att... Tove har fel, ja. Nu avslutade du det jag skulle säga, men det var inte det jag skulle säga. Nej. Om du tänker efter, kan det stämma att du oftast håller med Kenneth? Eller försvarar Kenneth? Jag skulle säga så här, man får nog behandla varje enskilt ärende för sig, va? Och inte se tillbaka. För att börjar man leta efter massa mönster. Människans hjärna vill ju hitta mönster i allting. Va? Så tittar man då på de två senaste ärendena med Kenneth. Då kanske man hittar att Bjucka höll med Kenneth i varje enskild punkt. Va? Men man har inte sett det längre spann. Så att nej. Det ger en väldigt skev bild av verkligheten. Att jag skulle ta Kenneths parti hela tiden. Det. Nej. Ja, för det finns ingenting som heter att du ska ta ett parti eftersom ni alla är kollegor och jobbar tillsammans och inte emot varandra. Ja, men och det är exakt så jag försöker tänka i alla situationer. Ja, men det kanske inte... Sagt. Jo, jag förstår hur du tänker, men det kanske inte är så i verkliga livet med tanke på det Tove säger till oss. Jo, men alltså, Tove är ju en människa, hon kan ju ha fel också. Men... Såklart, alla kan ha fel. Mm. Lika så du, Bjucka. Ja,
Ja, till viss del. Ja, men då ska det ju vara någon som är mer begåvad än mig som ska påpeka det. Lukas, ska du kunna berätta för oss? Tack som fan för din 15. När du någon gång har haft fel. Fast då ska det vara liksom när du väl har jobbat. Inte liksom så här, jag gissade fel på vad det var för datum liksom. Utan alltså någonting så här som kommer till jobbet liksom. När jag hade fel. Någon situation där du har haft fel. Ja. Nej, det var länge. Det var en gång för någon månad sedan. Var det för... Ska du kunna berätta? Nej, men jag kommer inte ihåg i detalj. Men jag kommer bara ihåg att jag hade fel, va? Mm. Det rörde något polisiärt. Att jag hade fel. Men det var ju bra, för då fick jag egentligen lära mig någonting, va? Mm, vad fick du lära dig då? Att jag hade fel. Mm. Någon gång. Det är inte så jävla ofta, va? Skulle du säga att du tycker att du ofta har rätt? Ja, det behöver inte ens tycka någonting. Men nästan allting tyder på det. Så spelar det ingen roll vad jag tycker eller tänker. Utan vissa saker är bara fakta. Sen kan ju min känslomässiga inställning eller tyckande vara någon annan, va? Och det kan ju även gälla Tove då, va? Men ser man rakt objektivt på det så är det inte så att jag har fel. Mm. Skulle du vilja säga att det kan, alltså att det kan leda till konflikter? Nej, alltså, inte konflikter. Däremot är det ju säkert många som blir olyckliga över att behöva ha fel när jag har rätt. Och Tove kanske är en av dem, men det är bara min spekulation. Ja. Om många säger till dig att de tycker att du har fel eller kommer upp med en annan idé kanske. Är det någonting som du kan acceptera eller? Ja, självklart. Om det är så att det är begåvat och bra och genomtänkt. Mm. Men 9 gånger av 10 så kommer de ju med något jävla skitförslag som jag redan har tänkt och dragit slutsatsen att det inte ens är... genomförbart eller intressant, va? Mm. Ja. Någonting som är viktigt att komma ihåg också, Bycke, det är ju att alla tycker och tänker olika. Bara för att du tycker att någonting är fel så behöver det inte betyda att till exempel Tove tycker det samma sak. Ja, men det säger jag ingenting om. Nej. Och jag säger ju det också, att individer som Tove måste ju lära sig att framförallt kliva ur sitt eget tyckande och tänkande och faktiskt se till konkreta objektiva fakta, va? Mm. Ja. Men då tänker jag så här att det du precis sa om Tove, ja, eller att Tove borde förbättra på, ja, kanske är någonting som du även borde tänka på själv. Jo, men om jag oavsett vad jag eller andra tycker att det faktum Bjurka Parkvall har rätt, va? Då är väl allas tyckande, inklusive mitt eget jävla tyckande, totalt ointressant, va? Då var det någonting alla du ville... Ja, förlåt. Nej, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men du kan fortsätta. Ja. Nej, men jag ville säga det att det verkar vara jävligt mycket viktigt att veta, alltså, att allas jävla tyckande och alla jävla röster ska bli hörda. Men jag tycker det är totalt jävla ointressant när man redan har facit i hand, va? Du kan tycka mycket du vill att 2 + 2 = 5. Men om jag vet att det är 4, då skiter jag i vad du tycker. Ja. Ah. Tove, har du någonting du vill säga eller svara på det Björke har sagt? Att han... Alltså det spelar ingen roll vad man lägger upp. För att om man kommer med ett... kritik eller liknande, då drar Jukka Parkvall fram hela sin utbildning, vad han har forskat genom och hur länge han har jobbat, och det är allting beror på hur erfaren är, om man har rätt i saker och ting, hur välutbildad man är och så vidare. Uh-huh. Så det spelar ingen roll vad jag säger den meningen, för säger jag vad jag tycker och tänker om någonting, så slutar jag inte med att Bjucka har rätt, fast i själva verket kanske inte är det, exempelvis om det handlar om
personalen och hur de uppfattar saker och ting som jag har fått till mitt bord, då stämmer inte det enligt Bjucka. Vilken jävla äcklig jävla gubbe han är. Hur skulle Bjucka kunna förbättra sig? Vara mer lyhörd. Något mer? Sluta vara nedlåtande. Kanske ta in, även om det är så att han kanske har lyssnat på den här, att någon kommer och ger ett förslag, så kanske han ska ta och tänka på den extra gång bara. Och inte vara nedvärderad mot personer om de tycker att det är ett bra förslag. De själva, som sagt, alla har sina olika tankar och åsikter och tycker olika. Och Bjucka måste också kunna erkänna att det kan finnas folk som kommer med bra idéer. Och det är inte bara han och Kenneth, Bjucka, som finns. Var du klar där, Tove? Ja, alltså, men Bjucka inte kan vara tyst, så ja. Nej, du är inte klar, Tove, så varsågod. Bjucka är fortfarande tyst. Ja. Tack. Exakt. Varsågod, Tove. Nej, jag tappar bort mig. Yes. Bjucka? Ja. Men jag tycker... Nej. Ja, vadå? Hur tycker du att Tove kan förbättra sig? Och då syftar jag överlag här nu, hörni. På arbetet som underlättar för att ni ska kunna få en bättre jobbrelation gentemot varandra. Och liksom så att det fungerar på jobbet. För har ni en dålig kommunikation och en dålig stämning mellan er, så kommer ju det gå ut över resterande på jobbet. Så hur kan Tove förbättra sig, Bjucka? Ja, men det har ju sagt snart 5 gånger. Ja. Om jag bara får... alltså... Jag tycker... Jag vill bara prata om det Tove sa här inne. Jag måste ju få svara på de här allvarliga anklagelserna, va? Lea Miller? Ett ögonblick, ursäkta mig. Ja. Hej, Kenneth. Ja, och det är ju då till exempel att... det verkar finnas något... Att det är viktigt att framhäva att alla ska få säga sitt. Hur jävla dåligt och puckat det än är, ogenomtänkt, så ska, är det tydligen viktigt att alla ska få komma till tals, va? Det håller inte jag med om, va? Till en början. De mest begåvade måste ju få prata först. Ja. Vänta lite. Lyssna. Ja, men du fattar. Vi kommer göra så här. Håll den tanken, Bjucka. Så tar vi lite en paus på cirka en minut. Behöver du gå på toaletten? Har ni någonting att käka? Vi har en maskin här utanför, ja. Ja. Hallå, när svarar du? Ja, men jag sitter ju för fan i ett möte. Det här, jag tror jag är okej. Fan skulle jag väta dig? Nej, men du har väl för fan tillgång till min Outlook? Nej. Skulle du ha det? Ja, alla gruppchefer har ju det. Verkar inte egentligen skulle jag kolla där nästa gång då. Ja, för fan, var är någonstans? Är det så här då? Nej, jag försöker bli färdig här, men det... Jag är påtvingad något jävla samtal här på... Jaha, okej. Oj. Karina verkar oss vara sen, så att det blev väl för skjutet. Ja, men den där jävla Peter då? Nej, jag vet inte. Jag har inte sett han sen dagen vi satt och räknade. Ja, men det kommer säkert. Men, ja, det hoppas jag. Men jag är där snart. Ja, du känner, men använder den här tiden till att få koll på allting. Ja, men jag har skrivit upp en to-do-list vad vi ska snacka om idag och så vidare. Ja, vad bra. Jag har alltid redan fixat. Jag förbereder det till 19.45. Ja, vad skönt. Men då tar vi... Jag ska fryra till och bli... Jag hade faktiskt... jag trodde att det här skulle bli framskjutet igen. Jag trodde aldrig att det här mötet skulle bli av. Nej, ja, men det blev ju det. Så, att, så fort jag är klar så dyker jag upp då. Ja, men då gör du rätt. Jag försöker få tag på Krainas länge. Bra. Ja, perfekt. Ja, hej. Good. Hej. Hej,
hungrig, Bjurka? Ja, mat. Mat? Ja. Är du hungrig? Ja. Törst. Jag... Nej, jag är faktiskt bara törstig nu. Ja, okej. Okay. Men jag kan gå och hämta någonting att dricka så kan du gå in och vänta där. Ja, vad bra då. Ja, Tove, vill du ha någonting? Nej, tack, det är bra. Ja, jag är tillbaka om någon minut. Ja, visst är den stor. Stackars Tove, alltså. Fan, alltså. Du, det kunde han. Ava satande. I feel for... Va? Hörrni! Team Bjucka för fan! Team Bjucka! Ingen jävla Team Tove här. Tove driver en aggressiv kampanj mot oss. Tack. Här, Bjucka. Oj då. Oj, vad är det? Jaha, jag är bara lite törstig, men... Jaha. Nej, men jag tog dagens soppa om... Ja, okej. Det är morotssoppa. Morotssoppa? Mhm. Och jag försökte få in utland, men de sa nej. Nästa vecka kanske. Du kanske, ja, nu är det lätt att göra själv. Ja, det är det faktiskt. Det är otroligt lätt faktiskt. Bra, då ska, du, då ska jag boka. Då ska du få komma hem till mig och laga nudlar någon dag. Sådär då? Ja, det är inga problem. Det blir jättebra. Yes, då är Kenneth här. Ja, bra. Äntligen någon som kan prata sanning. Nej, nu är det så här då. Jag har informerat Kenneth om precis det jag sa till er. Men vad fan har du sagt till oss? Att hålla god ton, inte höja rösten. Och när jag pratar så pratar jag. Ja. Och så vidare. Nej, upp fort. Ah, nej, vad gör du? Vänta. Nej, det går inte. Kan du bara resa på det? Nej, nu sitter jag ner här. Den går ju sönder. Nej, men det gör den väl för fan inte alls. Kenneth, vad var det jag sa? När jag pratar så pratar jag. Ja. Du kan få sätta dig på sängen om du vill så du slipper stå. Ja, visst. Mm. Innan vi avbröt där så var du på väg att säga något, Tim Björke. Kommer du ihåg vad det var? Ja, det är så jävla mycket sånt där att man ska vara, alla ska få ha rätt att säga sin jävla dumma tanke. Trots att den är totalt dum. Jag vill att vi ska bespara tid och energi. Så vi ska slippa lyssna på alla jubelidioterna. Och det är det som är det stora problemet här. Där det blir konflikt. Det är att Tove driver någon jävla agenda. Att alla oavsett intelligensnivå ska få komma till tals. Och... Det är det som är det stora problemet. Och jag vill ju ärligt talat inte det. För att jag blir bara dummare av att höra på det. Och om du har då 3 dumskallar, varav den fjärde är lite dummare, som säger att om han får en person att hålla med den ännu korkade och dumma idén, då har vi helt plötsligt 4 som är ännu mer obegåvade än innan de startade dagen. Ja. Så här är det ju, Bjucka. Nej, men jag säger det. Det ni argumenterar mot kan ni inte göra. För att vet man att 2 + 2 = 4, då varför ska jag ens lyssna på någon som står och berättar att det är 5? Okej, okay, men då börjar vi så här. Tycker ni att ni gör ett bra jobb tillsammans, ni 3? Känns det som att ni liksom lyfter upp varandra i ert arbete och liksom avlastar varandra? Jag tar tystnaden som ett nej. Alltså jag tror det är men hur ska ni kunna få det att bli bättre då?
hur ska vi få er att lyssna på varandra? Eller hur ska ni få att varandra att lyssna liksom på vad ni säger? Ja, nej. Kenneth, varsågod. Tyst, Björka. Jag är natural. Du får prata högre, Kenneth. Mm. Är det bättre? Ja. Jag är natural. Okej, vad menar du? Jag är inte vänsterpartist eller högerextremist. Ja, nej. Jag är mitten. Du är mitten. Ja. Sen händer det väl att jag tar Björkas parti. Ibland tar jag Toves. Lite beroende på vad jag tycker. Mm. Okej. Okay. Ja. Men känns det som att ni att du tycker att du har en sund liksom relation med Tove och Björka som är likvärdig? Likvärdig? Alltså, vad menar du? Att din kommunikation är lika bra med Björka så som det är med Toves? Nej, jag är inte, det känns lite som att jag och Tove på senaste tid har gått förbi varandra. Okej. Okay. Mm. Hur kommer det sig? Ja, jag vet inte. Hon har väl barnen och jag har ju städat hemma och kastat ut flaskorna och det har varit mycket och har börjat träna, lagt fokus, tagit tag i mig själv. Jag är alkoholfri. Jag är nykterist. Jag har blivit buddhist. Jag är en ny människa. Det gläder mig att höra faktiskt att du börjar hitta till rätta. Ja. Nej, men alltså grejen är så här. Jag och Björka passar bra ihop för att när man är på den positionen som man är på så måste man ibland ta ton och visa verkligen chefsrollen. Och ibland kan det inte uppskattas, men ibland behövs det. För att är man för mjuk i längden så kommer folk köra över det till slut. Och då blir det ett lallande. Du sa att du och Björka och du räknar inte in Tove i det här. Syftar du då på att Tove är för mjuk? Hon är mycket... Tove i helhet är jävligt bra. Men när det kommer till kritan och säga åt någon, då är hon lite mesig där. Är inte då ni kan steppa in och hjälpa henne? Ja, men det gör vi ju. Fast gör ni verkligen det? Jag skojar i alla fall. Det är jag och Björka som får ta de här duellerna mot folk som inte kan bete sig. Alltså, Vad tycker du om det, Tove? Det har Kenneth precis sagt. Jag kan säga att jag kan komma mycket bättre överens innan Björka klev in i bilden. Jag kan ju säga att Kenneth var en av mina bästa kollegor. Och jag visste att jag kunde prata med honom om allt. I en bra, lugn ton. Sen kom Björka in i bilden. Och inte och klev upp. Och då så var det Björka och Kenneth emot mig. Jag kan ju säga att de inte har hjälpt mig att bygga vidare på mitt ledarskap. Har de inte. Okej. Okay. Utan att det är ju mer eller mindre om jag kommer med saker gentemot dem, angående dem, så ställer de sig på tvären. Och kanske kommer med klagomål. Jag får inga klagomål skickade från dem till mig inom HR. Utan vi tar tag i de delarna som jag får till mig. Mm. Kenneth, räckte upp handen? Ja, men vad fan. Ja, men vad fan. Alltså... Ja, livet varar inte för evigt vad saker och ting förändras. Syns inte du till på station så är det Björka jag vänder mig till. Syns inte Björka till på station så är det dig. Mm. Jag kan ju säga att det här, alltså, när jag var på station så gott som 7 dagar i veckan och Björka klev upp, då, det var då det hände. Även om jag var där hela tiden så spelade det ingen roll. Men det är intressant att du, bara för att jag tycker någonting som Björka tycker, om jag är på Björkas sida kring ett ärende, så håller jag med om det. Sen finns det vissa fall där jag inte är på Björkas sida, exempelvis, jag och Björka har diskuterat nyhetsbrevet, Björka
tvärt emot det. Han avskyr det. Tycker det är idiotiskt. Jag tycker inte det. Fråga Bjuka själv. Men nu pratar vi mer här om arbetet på jobbet. Ja, men det är mycket på, alltså det är mycket jävla påstående. Mm. Bara för att man tycker någonting och är på någon sida kring vissa saker. Du vet, jag är en sosse. Jämställdhet, demokrati. Mm. Man får säga vad man tycker och känner. Vadå, ska jag ljuga eller? Om jag tycker någonting när det kommer till ledarskap, när det kommer till olika situationer, det här tycker jag är bäst, så visar sig att Bjucka tycker det, då är det så. Mm. Det är inte att välja någon jävla parti, alltså, eller nobba ut dem. Hur skulle du se att upplever Tove och Bjuckas relation? Ja, de behöver ju, jag tycker de borde gå på en dejt, tycker jag. Nej, alltså, jag är helt enkelt, men varför inte gå ut på en bio? En teater. Ja, jag är ju en singel, så. Det går väl bra. Varför tänker du att det är Kenneth? Vad skulle det förbättra? Ja, att man släpper jobbrelaterade saker och börjar umgås på ett annat sätt, förstår jag tänker. Det behöver inte bara vara jobbrelaterade saker. Mm. Varför du går ut och golfa och good time? Mm. Ja. Det är faktiskt sant. Det ligger någonting i det du säger. Ja, inte för att man behöver jämföra det som en dejt, utan man kan gå ut och lära känna varandra för att liksom förbättra sin relation som är på arbetet. Precis. Också. Ja. Sen är jag ju feminist också, så jag kretsar ju kring jämställdhet, så då tycker jag att Tove Frost borde bjuda Bjucka Parkvall på ett fik där det serveras massa bullar, prinsesstårta och kladdkakor. Det är inte meningen att mannen ska betala allt hela jävla tiden. Nu handlar det ju inte om det. Nu handlar det ju också om er relation och inte om fikat. Ja, precis. Och det spelar nog egentligen inte någon roll vad ni gör, utan det är liksom samtalet i sig som spelar roll. Okay. Ja, Kenneth. Det är orsaken till det här, tror jag. Alltså, Tove gör det på sitt sätt. Som en så kallad mammaroll. Men jag och Bjucka, jag brukar vara den som går med mest, som kan bli riktigt förbannad. Alltså höja rösten när folk inte kan bete sig. Efter flertal olika slags moment. Snacka med individen, prata, säga åt. Men när det görs om på gång, om igen, va? Då rycker jag till, alltså. Och det kan hända att jag blir jävligt hård, va? Och kallar saker folk för idiot och jubelidiot, men alltså det... Ja. Mm. Med tanke på att ni jobbar så nära varandra för tillfället, så är det viktigt att oavsett... Med tanke på att ni tre tycker olika om saker. Och det kommer ni förmodligen alltid att göra. Men det som är viktigt är ju att ni någonstans kommer överens om en lösning eller en kompromiss liksom, för att det ska fungera. Där har du ju faktiskt fel, va? Va? Hur då? På vilket sätt? Ja, men för att om... Ja, men det är återigen sagt det. Om någon vet att det är 1+1=2... Vad fan ska vi ha en kompromiss om att det är 2,5 då för att någon inte ska bli ledsen? Nej, det handlar inte alls om det. Det handlar ju om att ni tre ska komplettera varandra i ert jobb. Ja. Men ni samtalar. Nej, fast det gör ni ju inte. Hon har sin grej och hon behöver hjälp, så hjälps jag åt. Jag är mer en person som hjälper till där det behövs. Du vet, så här, standby. Men då tänker jag att Tove, du kanske, med tanke på att Kenneth inte var här innan, så kanske du kan berätta lite hur du upplever det. Ja. Vad är kommunikationen mellan mig och Bjucka och Kenneth? Ja, eller bara mig och Bjucka? Ja. Både och. Du är väl helt själv. Tycker du att kommunikationen är bra? Tycker du att du får din röst hörd? Nej, jag tycker inte. Jaha. Jag kan ge ett exempel. När vi stod och diskuterade exempelvis Taser-frågan. Jag la upp ett förslag. Då var det bara nej, nej. Men när Bjucka kom fram med exakt samma förslag, då var det bra. När vi ska stå och... När jag håller på med HR-ärenden.
Exempelvis när jag stått och pratat med dig, Kenneth, då har Bjucka klivit emellan och står och pratar medan vi står och samtalar. Fast jag sagt åt honom att vara tyst. Kliver in på kontoret. När de ser att det är möte som pågår, jag ber att gå ut. Då står man där och hänger. Sättet hur man tilltalar personal och liknande. Nedvärderande ord. Det tycker inte jag är okej. Mm. Jag känner mig förminskad. Nedtryckt när man sitter och försöker prata över mig. Kenneth? Försök berätta en sak så jag kan få svara på det. Annars blir det... Det kan vara lätt att jag tappar saker. På tal om ord... Då har du tagit in mig på kontoret. Arbetsplatsterapi. Det är också dra åt helvete. Jubelidiot. Och så har du någonting mer. Dra åt helvete, det kan vara... Fan, gå lägg dig då. Jag och Miller har en bra kontakt. Vi är typ kompisar. Hörre. Och så säger Miller... Ja, men har du så bra, Kenneth. Glöm inte att komma hit imorgon 7:00. Dra åt helvete. Ha det bra. Ett ordspråk. Jubelidiot, folk förtjänar att få trofén för jubelidiot när folk är jubelidioter. Ja. Det, alltså, jag står för det. Skulle du säga att det är professionellt på ditt arbete? Mm. Okej, hur ska... Om man har försökt samtala, prata, peppa, påminna, skriva ut i samband, har utbildningar, figurantövningar kring personens beteende. Det funkar i en vecka och så blir de CP-skadade igen. Och då kommer jag bara, är du jubelidiot eller så? Alltså, vad är du inte, kan du svenska? Vill du att du ska kommunicera på kinesiska? Vad fan vill du att du ska göra? Jag tänker att det låter som att... Du är dum i huvudet. Nej, det handlar nog inte om det. Det handlar nog kanske om att kommunikationen brister till dem där istället. Mm. Att ni inte... Då är det inte det vi pratade om sist, Kenneth. Ja, men då är jag CP-skadad. Då borde du inte jobba. Nej. Men vad fan? Hemma, kom. Vänta, jag måste andas lite. Det är för mycket. Nej, men okej. Okay, tycker ni att det är professionellt att säga jubelidiot? Tänk om jag hade sagt det till Helene. Helene hade säkert blivit väldigt upprörd. Och jag anser att det är väldigt oprofessionellt att säga så till sina kollegor. Okay. Oavsett varför något de har gjort. Ja. Men det är lite roligt. HR är ett gäng jävla pussis. Ja. Fega jävla individer som har mandaten att kunna göra. Stäng om er då. Varför vågar ni inte? Skaffa som jävla bollar, förstår du? Jag missköter mig. Jag bajsar i vasken på plan 3. Och ni bara står där som en jävla jubelidioter och inte gör någonting. Vad fan? Ta mig åt sidan. Vilka är det i HR? Men HR som inte gör sitt jobb. Nej, det är en person som är ansvarig för HR. Och det är hon som står här. Sen har hon tagit in en polis som har fått sparken. För att de var en jubelidiot. Och sen så är en till som... Ja, jag vet inte vad han gör. Alltså. Nej, men alltså, helt ärligt. Ja. Varför stänger ni inte om i utredningar? Du går in på datorn, Tove. Och så kickar du med. Ge sparken. Om vi avbryter där nu. Ja. Så tänker jag ge Tove ordet. Tove, du får prata när du känner för det. Men Tove ordet. Jag måste säga en viktig sak till Tove. Ja. Tove. Du har mandaten som HR att kunna göra åtgärder kring Bjucka Parkvall. Bara för att han sitter på den positionen eller jag eller vem fan det är. Så är man inte säker någonstans. Kan man inte bete sig? Jag säger det en gång. Och lyssnar inte du nu. Då vet jag inte vad jag ska säga. HR har mandaten att kunna vidta med åtgärder. Använd verktyget. Den finns.
Gör det bara snyggt. Ja, alltså det var en... Tyst, Bjucka. Låt prova med plottarna. Ja, just det. Så jag... Ja. Så vill du svara på Kenneth? Det är lika bra att få Kenneth prata igen, för annars kommer han glömma bort det. Ja, varsågod, Kenneth. Jag tror att Tove Frost inte kan ta kritik som en del av poliskåren. Man är rak och ärlig och pratar. Alltså, grejen är så här. Om jag tycker någonting, är det inte bättre att man är rak och ärlig och säger som det är? Eller ska jag gå runt och ändra på historier och ord och... Bättre med sanningen. Så, det är så här jag tycker. Pang. Absolut, men sen så gäller det också att vissa ord kanske man inte ska säga, för det kan ju såra. Vad fan har jag sagt nu? Jag menar så här, om du har en åsikt... Att hår är mesar. När jag pratar. Om du har en åsikt, du tycker att en person har gjort någonting fel och du kanske till och med tänker väldigt elaka ord som man kanske inte ska säga... Då ska man ju inte säga de orden, utan man lämnar de orden utanför och berättar som det är. Då har jag en fråga. Ja. Varför kan inte samma sak gälla? För att det här är ett läge när man ska hålla klaffen, va? Mm. Men det gäller inte samma sak om man ska säga någonting totalt ogenomtänkt, obegåvat och direkt felaktigt om man jämför med facit. Då har alla rätt att säga hur korkade saker som helst. Alla har ju rätt att uttrycka sig. Ja, då måste väl också det gälla Kenneth och mig. Vi kan väl inte vara undantagna från den jävla regeln. Nej, såklart ni får uttrycka er, fast mer professionellt i ert yrke kanske. Precis. Det är det hon försöker framföra. Ja, och jag anser att professionalism, som ni, att det omfattar även att det ska vara genomtänkt och smart och rätt om man ska säga någonting. Va? Om man fel, då ska man fan hålla klaffen. Om man nu ska då hålla klaffen även om man har någonting dåligt att säga på någon annan. Alltså, det är ju inte professionellt att gå runt och kalla folk för jubelidioter eller idioter. En irritation kan ju absolut uppstå, vilket det har. Men att säga det till sina kollegor är ju inte heller, hjälper ju inte situationen, utan det gör ju att de blir ännu mer missnöjda eller till och med svårare. Ja, det är liksom, er personal ser ju upp till er. Precis. Ni ska ju kunna stötta dem och de ska ju kunna vara det här bollplanket som de behöver i sitt yrke. Ja, men då ska de ju ha tänkt igenom det de ska säga. Men... Samtidigt så, jag förstår vad du menar, Bjucka, men sen så är det även viktigt att de säger någonting som du kanske tycker är fel. Då får du ju säga det också. För det de säger kanske inte är fel enligt dem. Mm. Ja, men det, alltså, men det är det vi betalar dem ju en lön för att de inte ska, ja, de har ju för fan, ja. Kenneth, du har räckt upp handen. Det är ganska svårt att ge en helhetsbild. Man har försökt på flera olika sätt och folk fattar inte och tror, men man blir förbannad. Men alltså, jubelidiot menas ju med klant, skalle bland annat, en ovanlig stor idiot. Grejen är så här. Alltså, jubelidiot, alltså, jubelåsna, alltså, att du är en stor jävla idiot, alltså, dina handlingar är idiotiska. No. Okej, okay, men om ni skulle exempelvis ge konstruktiv kritik och säga, istället för att säga, om jag går fram till Helene här och säger, ja. Helene, jag tycker du borde ha bättre på det här, istället för att gå fram till henne och säga, Helene, du är en jubelidiot. Hur ska hon då kunna veta vad hon har gjort för fel? Precis. Okay. Ja, men det fick hon väl för fan i utbildningen, va? Man kan ju hoppas. Ja. Det är liksom, det handlar verkligen om kommunikationen, och säger ni bara jubelidiot eller... Nej. Ja, men alltså, Mille, jag tror inte du fattar. Nej, men så här, alltså Kenneth, säger du bjukar din jävla jubelidiot. Det kanske han tycker är okej, för ni verkar ju ha den jargongen. Men säger du det till någon annan kollega som kanske du kanske inte har den relationen med, så kan ju den här personen tälla upp.
Okay, för att någon ska kunna förbättra sig så måste man ge konstruktiv kritik. Och det är ju att prata lugnt och samsamt och liksom säga det liksom så. Jag? Alltså är jag oklar i mitt svenska uttalande? Nej, jag hör och liksom, jag förstår jag vad du peppat, menar. Jag har peppat dig. Så här, tja, du, angående radiokommunikation, skitbra. Men du pratar för mycket. Tänk på det till nästa gång. Man ger tips. Och så gör man det igen. Och du pratar lite för mycket. Kommer du ihåg det vi pratade om? Ja, förlåt. Och så har man hållit på så ett par gånger. Mm. Under veckors tid. Ja. Och man skickar dem på utbildning. Man skickar dem på utbildning igen. Och sen börjar man ifrågasätta, bara, vad håller du på med? Vad är det du inte förstår? Alltså det är inte okej, du måste ju förstå allvaret. Ja, absolut. Man håller på, sakta. Och så börjar man flika in, hörru, det här är ganska dåligt att prata så här mycket för att det blir för rörigt. Och sen har vi andra som pratar lika mycket och då blir det mycket intressant. Ja, absolut. Och så fortsätter det, och då kommer man där. Du är en jävla jubelidiot, vad du inte förstår. Ja. No. Din dumma jävla idiot. Jag förstår att man liksom, ja, att man blir arg. Men det är fortfarande, det är personliga känslor, Kenneth, eller hur? Men personer i fråga har ju fått i alla fall minst alla gånger innan vi kallar någon för jubelidiot. De har fått minst en chans till att göra det. Men finns det inte några andra sätt då? För Tove verkar ju ha några förslag på hur man skulle kunna göra istället för att man säger jubelidiot. Men det är ingen som riktigt lyssnar på henne. Ja, Tove, har du några förslag vad man skulle kunna göra istället för att man säger sådana ord till sina kollegor? Ja, visst är det stort. Känner ni att inte ni får gehör från personer som skickar något till mig? Precis. Där har vi har varandra utav en anledning. Jaha. Mm. Ja, skicka dem till mig då. Har du någonting mer att tillägga till vad jag tänker? De har ju sagt ganska mycket här nu. Ja, alltså jag ser inte ett problem. Du tror att de kommer lyssna på det? Ja. Vissa personer kanske har mer chans att lyssna på mig än på att lyssna på er. Nämn någon. Förutom Kane. Det är fel på hjärnan. Alltså, förstår du? Det är en CP-skada i huvudet. Nu gick du för långt, Kenneth. Men det är ju sant ju. Nej. Gör en jävla röntgen på hjärnan så får du se att det står på skärmen. CP-skada. Men sluta klacka på Kenneth. Jag är benägen till att faktiskt hålla med. Hörrni. För att det finns de som har kognitiva begränsningar i inlärningsförmågan. Alltså hörni, varför går hon? Först alltså, det och främst, här. Vad var det vi sa om att höja rösten och vad var det vi sa om personliga angrepp? Ja, men ni angriper ju Kenneth. Grejen är så här. Hade de haft någon kognitiv nedsättning eller liknande så hade de inte blivit poliser från första början. Ja, det där säger inte det alltså. Ja. De har väl googlat på Flashback vad man ska säga och psykologer. Ja, men ni fel på skallen här. Ja, men ni märker ju av då att personerna kanske inte har det som krävs. Och då får ni göra någonting åt saken. Ja, men vi får ju inte, säger ni. Ja, ni men menar ju inte att vi ska kalla folk för jubelidiot. Och kalla någon för jubelidiot som motsvarar klantskalle. En blåsdåre, hel idiot, alltså. En ovanligt stor idiot, alltså. Det. Okej. Kenneth, jag förstår som så du jobbat här ganska länge. Ja. Mm. Om någon gjorde fel när du var aspirant, hur gick det tillväga då? Ja, precis. Som jag har ju berättat mina metoder, hur jag har en trappa. Nu ser inte jag om hur du har sagt det, utan jag menar, när du var ny i kåren och någon kollega gjorde fel. Ja. Talade din chef då så som du gör? Beroende på situationen. Beroende på situationen. Ja, absolut. Kan du utveckla? Beroende på vad du har gjort. Har du slagit en gravid kvinna på 9:e månaden som ligger ner och som ger upp kring att hon har snattat en jävla chipspåse och du gör ett ingripande och hon lägger sig på marken och så tar du batongen och slår henne i bakhuvudet och i magen, då är du en jävla jubelidiot. Det kommer inte bli någonting sagt. Beroende på handlingar. Allt beror på vad de har gjort. Tro mig.
Jag blir bara förbannad när folk kan inte bete sig. Folk kan komma hit, de klär sig halvkonstigt i polisuniformer och springer runt med en ficklampa och trycker den i folks ansikte. Vet du mycket skit vi från ledningen har fått, eller? Från kriminella. Jag tror inte du har en aning om hur det var för ett halvår sedan. Jävla Bagdad var det. Bomber, automateld, människorov gentemot tjänstemän. Det var jävla liv. Och allt det där under Toves ledarskap. Som hon sitter och säger att hon inte fått chansen att utveckla. Alltså, Bjuka, helt ärligt nu. Det har ingenting med henne att göra. Det har ju. Det är åren från det förflutna som man har reparerat gemensamt. Kasta inte skit på henne. Nej, men det gör jag inte. Alltså, Bjuka, helt ärligt. Vadå? Hon har gjort jävligt mycket. Hon är en mamma och det behövs. Ja, hon men har sin roll. Den rollen som hon har, det är skitbra. Men när det kommer till steppa ner foten. Och ingenting där att göra. Men det håller jag inte med om till viss del faktiskt. Ja, men du behöver inte göra det. Nej, jag tycker det är ganska obegåvat. För att om man tittar på statistiken så har du ju fel i sak. Ja. Det jag försöker säga, sätt rätt människor på rätt plats. Ja. Om Tove Frost vill ta de här mötena, då kan hon göra det. Ja. Men jag misstänker med stor sannolikhet att det inte kommer fungera för att jag har försökt. Jag har varit jävligt gullig mot folk. Det är klart att det inte funkar att vara gullig mot folk. Då tänker jag så här, med tanke på att ni har såna starka åsikter. Då vill jag höra från var och en här. Först och främst, Kenneth. Hur skulle du lösa hela situationen i kåren för att det skulle bli bra igen, Kenneth? Alltså, om du hade all makt, det vill säga. Den har jag varit bättre än någonsin. Lägg ner det, Bjuka, du får inte ta anteckningar på det. Vad hade du gjort med kåren? I så fall. Hur hade det gått till? Ja, precis. Jag tycker att den är bra som den är för att grejen är så här. Förut, det är ganska nytt, vad kan det vara ett par månader gammalt, att folk har sina ansvarsområden. Förstår du? Jag, Bjuka, Tove, det är bara för att se till att bollen är i rullning. Är det hål på bollen, då kommer vi dit och reparerar det, förstår du? Yes. Ja, så jag tycker att kåren är jävligt bra. Mycket bättre än någonsin. Och absolut, folk har gnällt. Men det är för att folk har inte kunnat bete sig. Och folk kan inte ta kritik. Det är så hur den svenska människan fungerar. Det är bara jävla gnäll. I helhet. Och så kan inte folk komma med en lösning på det här gnällandet. Eller, varför gör man inte någonting åt saken? Varför står man där bara och gnäller när man kan lösa saker och ting? Förstår du? Du har en hammare, du har en spik och en planka och du gnäller att du inte har hamrat upp den här jävla plankan gentemot väggen. Men gör det då. Du har ju för fan verktygen. Hur hade du löst det då? Som jag frågade först. Hur hade du löst allt där? Det här? Alltså, jag har inga problem. Men du klagar ju på hur folk beter sig. Ja, men det där är en annan sak. Jag kör mitt race. Om inte kan folk bete sig beroende på situation så tar man det där och då. Alltså, går folk ut och lallar runt och kör en brottsprovokation gentemot kriminella gäng. Håller på och driver och håller på och fjantar sig. Det har varit poliser som har frihetsberövat människor. Och det har inte gjorts någonting kring saken. Kollegorna har bara skitit i det för att de är kanske kompisar, håller varandras rygg, dra åt helvete. Gör ett jävla frihetsberövande bara för att du tycker det är kul gentemot en civil person ute på gatorna, helt oprovocerat. Då jävlar. Då ska du få skit alltså. För du är en jävla jubelidiot. Det ska vara jämnt, förstår du? Det ska vara rättvist beroende på vad du gör. Tycker du att det är rättvist just nu? Mycket bättre, alltså mycket bättre än förut. Folk trodde att de hade någon jävla guldbiljett förut. Men vadå, jag är polis och kan bete mig hur som helst. Kyss mig i arslet. Ja. Vill du äckla dig, dregla dig, kliv ur tjänst, gör inte din uniform. När du bär på uniformen, du ska bete dig, du ska ha respekt, du ska vara proper. Absolut. Man behöver inte vara så jävla seriös, men hitta din jävla gräns och balans. Fingertopp känsla. Du kan inte bete dig hur som helst. Absolut att du kan skoja, ha kul med individer, men hitta din balans.
Folk kan inte hitta den balansen, de går helt överstyr ibland. Och det är där jag steppar in. Skulle du säga att du kan, att du har hittat din balans? Din egna? Som polis? Mm. Ja. Okej. Det tycker jag. Mm. Jag tycker att jag är jävla bra polis. Mm. På många olika fronter. Alltså, jag, man kan väl säga starka sidor, man kan säga att jag är overall, förstår du? Jag är liksom en slipad diamant. Förstår du lite hur jag tänker? Mm. Beroende på vad jag behöver göra. Alltså jag kan lite av allt, förstår du? Mm. Ja. Mm. Är det någon som har någonting att tillägga? Eller säga? Jag kan intyga att det han säger stämmer. Nej, jag tycker också att Kåren blir bättre. Det håller jag med om. Mm. Det som är ju den kommunikationen vi har mellan varandra. Som är en av sakerna som inte fungerar. Och det är från alla plan. Mm. Vad är det som händer och så vidare. Eller att det kommer ärenden till separata borden. Där som inte kommer ända fram. Och sen får man ju höra att en och det andra därefter. Alltså bara man hör av sig och säger att den här personen har fått tillsägelse på grund av dåligt bemötande. Ja, men då vet vi det. Då antecknar vi ner det, så vet vi vad vi ska ta tag i om det skulle hända igen. Och så vidare. Mm. Kenneth? Jag tror många glömmer bort hur det var förut. Det är ganska vanligt att minne var det ju inte för alltid. Det blir bara för varje dag som går så glömmer man bort. Det är ganska normalt. Jag kan säga så här. Det här lilla konflikten som vi har, det här liksom att bli förbättrad. Det här är en fis i rymden för det som har varit. Det som har varit förut, det har inte varit strukturerad någonstans. Det har varit en jävla dagis, har det varit. Det jag kan rekommendera starkt, snälla gå tillbaka ett halvår, ett år, ett och ett halvt. Och läs anmälan så får ni se vad skrämmande. Det gjorde jag faktiskt och det var bara sjukt hur vissa kom undan med det de gjorde. Bara sådär. Mm. Alltså det var helt absurt. Jag kunde liksom ta min byxor och pissa i Millers mun i tjänst. Och bara säga och få en tillsägelse. Aja baja. Det var på den nivån. Mm. Ja, alltså det verkar ju som att ni har kommit väldigt långt med ert arbete. Men som Tove sa, så det som brister just nu är kommunikationen. Och ja. Så liksom får man det att fungera så tror jag att det kommer bli väldigt, väldigt bra. Mm. Det är också det med tanke på att ni är flera som sitter i ledningen, så är det också för att man har olika. Man kommer tycka olika. Man kommer även att ha disputer. Men det viktiga är ju, som jag sa innan du kom, Kenneth, att elektrikerna var här. Alltså, förlåt, nu tappar jag det. Alltså Björk, alltså, jag blir trött på ditt skit. Vadå skit? Bordet inte anpassat för en flodhäst. Vad är det du fattar? Du tystande skit. Kenneth! Jävla fetto. Vadå? Men sluta häng. Vad tror du? Jävla tarsan. Men fan, det är ju ingenting. Oj. Du får jättegärna sitta på stolen. Jag håller ju att man står på det till och med. Ditt jävla Ikea-bord för typ 500 spänn. Tror du den anpassat för dig eller? Du väger 169 kilo utan kläder. Så har du västen och vapnet. Du väger 179 kilo. Vad var det vi sa? Inte i rösten i personliga angrepp. Jag fattar att ni har den relationen. Det är ju inte ens 0,2 ton. Så här då. Ja. När ska jag få säga vad jag tycker? Jukka, du får säga det nu. Ja, varsågod. Ja. Det största problemet vi har i den här jävla polisen, det är att vi sparkar för få. Okej. Okay. Ja. Håller Tove och Kenneth med om det? Nej, det gör de inte. Och det är därför de andra har ett jävla jobb kvar. Jag håller inte med. Alltså, jag tycker det borde vara avstängningar först. Det tycker jag vi borde göra. Mm.
Jag håller med Kenneth i den här frågan. Om det är så att en person har gjort fel liknande så en avsägning. Det beror på vad de har gjort. Så. Ja, ja, absolut. Alltså, om det är grövre tjänstefel, absolut ska de få sparken. Eller har de skjutit utan ha befogenhet för det. Absolut så ska de ryka med huvudet först. Ja, ja okej. Mm. Min personliga uppfattning är, och det här är väl ett tecken på att det funkar kanske, att vi har... För hade jag drivit kåren ensam som en jävla diktator, då hade vi nog bara haft ett väldigt, väldigt få antal poliser. Men nu har vi ju ganska många. Mm. Ja, så att det är väl ett tecken på att någonting funkar. Men... Och det är fan... Oj, förlåt. Ja, nej, fortsätt avbryta. Vad skulle du avbryta mig om? Nej, fortsätt du. Nej, men säg, jag vill jättegärna höra. Nej, du har ordet, Pyka. Nej, men berätta nu då. Jag är redan ur spåren här, så att... Snälla, berätta innan jag får panik. Hallå? Helene, varsågod. Ja, hur ofta sätter ni er ner och liksom diskuterar olika problem eller olika saker som behöver tas upp gällande kåren? De rapporterar till mig om jag har en sakfråga jag vill att de ska rapportera om. Kenneth. Jag vill svara på den. Jag och Bjucka pratar när det behövs prata. Det beror på lite till och från. En gång i veckan, ibland varannan. Det beror lite på vad det är. Mm. Det jag tror Tove har gjort. Jag förstår varför hon gör som hon gör. Det är för att vi har inte den här bandet, vi tre. Den är trasig. Och jag tror att det är därför Tove Frost har valt att inte prata med oss kring saker och ting. För att det inte fungerar. Det är ganska självklart och det är ganska förståeligt. Jaha. Men det där bandet ska vi fixa. Nej. Nyhetsbrev och sådana saker. Ja, nej, jag upplever motsatserna. Jag upplever att ni har nog haft ett jävligt bra samarbete sedan tidigare. Men jag upplever att Tove har något jävla agg mot mig som person. Och därför inte vill göra det som behövs för att vi ska kunna ha bra samtal. Vad säger du om det, Tove? Nej, jag har inget arg emot Björka personligt. Det som inte jag tycker om är hans ledarskap och sätt hur han uttrycker sig gentemot personal. Och det har inte jag tyckt om från första början. Mm. Med tanke på... Där ljuger de för mig. Ja. Vad ljuger? Jag kommer ihåg när du ringde mig och sa du och Björka har en pakt. Ni vill få bort mig från poliskåren. Kommer du ihåg när du sa det till mig i telefon? Och då blev jag ganska chockad och så, vad fan säger du? Hade vi velat peta bort det så hade vi gjort det. Ja. Nej, det här lyfte jag med dig, Björka, när jag var högst upp. Nej, det gjorde du inte. Tove, kommer du ihåg när du ringde mig? Ja, jag var upprörd. Jo, men... Det var den känslan jag hade där då. Jo, men jag tror att det är mycket, alltså, det är mycket känslor och mycket tro. Som... När man tror för mycket och spekulerar i saker och ting, då blir man dum i huvudet. Fråga nästa gång. Alltså, prata, snälla. Man har du funderingar? Alltså, har du funderingar, frågor... Och spekulationer. Snälla, prata med mig. Mm. Och det är ju det här vi tar upp flera gånger om. Det är ju er kommunikation som brister mellan er tre. Precis. Liksom. Och det är det ni måste bättra på. Jag tyckte ditt förslag var väldigt bra, Kenneth. Det där med, du sa date, men egentligen inte date. Men jag tycker ni alla tre borde gå ut och ta en fika eller någonting. Och bara lära känna varandra och lära hur ni fungerar tillsammans i en miljö. Precis. Så att ni kan ta med det till jobbet sen. Ja, men vi kan väl leva bättre om vi gör det på jobbet. Nej, jag tycker faktiskt ur tjänst. Vad tänkte du, Tove? Ett träningspass kanske. Jag är tillbaka i en träning. Hallå Mats, tack så mycket för dina fyra. Hur länge? Ett yogapass. Nej. Ja, men jag vill inte vara med på det. Så det måste ju, om det redan i det skedet ska bli någon jävla tråkig. Alltså då ska det ju vara bra, va? Jag tänker, nu har vi pratat här i väldigt länge, i över en timme. Jag tänker vi gör så här, innan vi avrundar så vill jag att ni nämner en sak om varandra och er själva som ni kan förbättra er på tills nästa samtal. Då tänker jag att Tove kan börja. Du kan börja med vad du kan förbättra hos dig själv. Vad kan förbättra med mig själv? Mm.
Ja, att jag ska försöka förbättra den till så mjuk. Hur menar du med det? Ja, att jag är för snäll. Men det har väl för fan ingenting med vår kommunikation. Ja. Skulle du vilja att dina kollegor, det vill säga Kenneth och Bjucka, liksom kanske påminner dig ibland om att du ska vara lite hårdare? Eller är det någonting som du vill jobba på själv? Nej, det skulle jag påminna mig på ett bra sätt. Yes. Vad skulle Bjucka kunna förbättra? Nej, men det där, vi har ju för fan gjort det. Ja, men till nästa möte, Bjucka. För nu har vi pratat väldigt mycket om annat här. Ja, vad ska vi göra nu? Vi väntar på Tove. Ja. Va? Ska jag säga om Bjucka? Vad sa du? Vad uppskattas från Bjucka till nästa möte? Va? Jag fattar inte. Vad då uppskattas? Han ska erkänna sina fel. Ja. Och Kenneth. Vad är det då? Men hon pratar fortfarande. Ja. Att... Ja, och försöka förlänga sin stubin. Okej. Bjucka, vad kan du förbättra av sig själv tills nästa möte? Ja, om alla ska bli nöjda, då måste jag börja ha fel. Till en början. Och sen... Ja. Men det är svårt om man... Vad fan ska man göra om man aldrig har det då? Du menar kanske lyssna på vad andra tycker? Nej, vad fan ska jag slösa min tid? Jag vill inte gå ur en sån här grej och bli alltså bara sämre, va? Inte sämre, men om vi säger att... Jag har ju inget annat val. Vi ser att Tove och Kenneth kommer med en idé och du tycker inte om det, så kanske du borde överväga. Ja, men det handlar ju inte om att tycka och tycka om. Det handlar ju om vad som är rätt och fel. Svart eller vitt. Av eller på. Jag skiter väl i vad folk tycker. Om vi har ett jävla facit på bordet, då är det det vi ska gå på. Men om det nu är så att allt du säger är oftast är rätt, varför har du då två personer som jobbar dig väldigt nära? För att jag inte hinner med allting, såklart. Du hinner inte med allting? Nej. Är det inte så att ni jobbar så nära till varandra för att få en bättre klarhet och en bättre... Nej. Okej. Okay. Vad kan Kenneth jobba på till nästa möte? Men det var ju för fan, jag har inte fått ja. Du ska säga vad Kenneth kan förbättra. Jaha. Nej, Kenneth han kan fortsätta som vanligt. Det går bra. Nej, vi ska säga någonting som han ska förbättra sig på. Jaha, sluta lägga i allt. Och Tove då? Ja. Vad fan menar du? Tyst, Kenneth. Ja, vad kan Tove förbättra? Va? Vad kan Tove förbättra i Bjucka? Ja, alltså det mesta skulle jag vilja... En sak. Jaha. Ja, nej, jag skulle uppskatta en bra ton i alla lägen, va? Och det, alltså, jag vill inte ha massa mejl och sms och... Att man glömmer bort punkter och gemenar och versaler. En sak, Bjucka. Ja, nej, hon skulle ju sluta skicka ut mig från rum och sluta skälla. Men får jag bara välja en? Ja, bara en. Ja, det är som ett smörgåsbord där man är sugen på allt, va? Bjucka. Ja. En sak. Till nästa möte. Till nästa möte. Ja, men lär dig för fan vad punkten ska sitta i en jävla mening då. Okej. Okay. Kenneth, vad kan du förbättra på sig själv till nästa möte? Vad jag kan förbättra på? Ja, dig själv. Mig själv. Jag har redan glömt bort vad jag måste förbättra. Det måste vara jobbrelaterat. Ja. Ja. Det kan ju vara liksom som Tove sa. Jag har längre studin. Det är ändå någonting som inkluderar i arbetet. Jag borde vara hårdare. Nej.
Ah, fan. Längre. Hänvisa. Ja, alltså, jag funderar också på en AC alltså. Människor kanske till Tove så att de kanske kan ta tag i det. Mm. Okej. Okay. Och vad kan Bjucka förbättra till nästa möte? Lyssna vad folk har att säga. Nej, men vad fan. Vänta, Bjucka. Mm. Okej. Okay. Och vad kan Tove förbättra till nästa möte? Bli mer tuffare och våga sätta ner foten. Yes. Ja. Har ni några frågor eller någonting ni vill tillägga? Ja, jag har en fråga. Mm. Yes. Hur fan är det en förbättring att börja ha fel oftare? Det handlar inte om att ha fel, Bjucka. Du använder fel typ av ordval. Nej, utan men... det handlar om att du ska uppmärksamma om vad faktiskt andra säger till dig. Och det innebär att de inte alltid har fel. Oh, jag har en idé. Varsågod. Istället för jubelidiot så kan man säga din kokosnöt. Kokosnöt, vad håller du på med? Är vi klara nu? Varför vill du bara dra, Tove? Jag försöker förbättra. Är det inte bättre med kokosnöt? Det är faktiskt ett steg mot rätt riktning. Vad är bättre? Jubelidiot eller kokosnöt? Kokosnöt är jättebra. Bra, då börjar vi med kokosnöt. Okej. Jag tänker att vi kommer göra så här. Det vi har pratat om vill att ni tänker på. Ja, hela tiden. Till nästa möte. Och även nästa gång så vill jag ju även veta hur det har gått med det vi har pratat om också. Uh-huh. Nästa möte kommer antingen få ske tidigast på söndag eller nästa vecka. När då? När kan ni? Och när kan Lea? Söndag 19.00. Söndag 19.00, det vet du. Kanske. Mm. Nej, jag kan nog inte på söndag. Måndag? Mm. Ja. Ja. Mm. Tove? Mm. Jag är osäker just nu, jag inte kan den. Men vi kan ju kolla upp det. Mm. Det som är viktigt nu är att fokusera på kommunikationen och fokusera på att hålla en god ton mot varandra. Mm. Är det så att det är någonting som inte fungerar, skriv ner det. Så kan vi prata om det till nästa möte. Ja. Japp. Yes, jättebra. Kan du ställa dig på vågen? Nej, jag inte. Vi måste dra nu. Jag har fullt upp. Kom nu, släpper vi ut er. Ja. Eller, ja, du har ju nyckeln. Ja, just det. Ja. Nudlarna sen. Någon kväll så blir det ju bra. Mm-hmm. Ja. Ja, jag har en massa kycklingnudlar och guldnudlar. Fast guldnudlar får ni bara om man liksom har gjort ett jättebra jobb. Då tar du med nudlarna så ordnar jag med buljong. Mm. Ja, det ja, men det blir det blir bra. Det, du tror inte att kanske Tove vill vara med och nej, för helvete. Hon äter ju bara blad och sånt där. Va? Nej, hon äter också nudlar såklart. Nej, ja, tror du det? Nej, jag vet inte. Ja, men vi kan ju öppna ett soppkök då. Det finns ju ett nere vid polishuset som jag funderar på att köpa faktiskt som heter Noodles. Ja, det är klart du ska göra det. Behöver du låna lite pengar då? Nej, det behöver jag inte. Ja, det är då så. Ja, bra då. Lycka till. Jag hör av mig så. Bjucka, får jag ge dig ett förslag? Ja. Ge Tove och Kenneth en komplimang. Ibland brukar jag ge komplimanger till mina kollegor för att de ska liksom öka deras självkänsla. Och när man har haft lite jobbigt eller om man har haft delade åsikter så kan det faktiskt vara en jättebra grej. Att... Ja, men jag övar på det. Mm-hmm. Jag sa till exempel till någon polis att du inte är helt fullkomligt obegåvad. Utan det är tendenser till att kunna vara, alltså antas då att du har normala kognitiva egenskaper. Det blir bra. Jag antar det. Jag tänkte mer typ att du kunde säga att du är fin eller något sånt. Men det är jättebra. Det är bra steg åt rätt riktning. Ja. Yep. Ja, visst. Det går säkert att förbättra det där. Men det är en långtgående process. Då. Ja,
det, jo, det tar ju lite tid att välja sina ord. Ja, för fan. Speciellt när det finns så många bra ord att välja med. Ja, det finns en hel del faktiskt. Ja, just det. Ja, ska vi se om vi hittar någon jävel som kan hämta nu då. Man vill inte behöva gå. Ja, just det. Nej, för fan. Ja, tack ska ni ha då. Ja, tack själv. Ta hand om dig nu, Björka. Ja, detsamma. Hejdå.